stora, stora viktiga frågor i början av 70-talet som Vatikanen faktiskt förlorade, hur det nu gick till. Men det måste ju ha varit den tidens vindar liksom. Men när man talar med feministerna från den tiden idag så säger de, vi har gjort vårt. Abbiamo già dato. De gitar inte med. De tycker de har gjort sitt. Och de italienska unga kvinnorna av någon anledning är liksom inte särskilt aktiva. Det är klart att det finns naturligtvis organisationer och det finns unga kvinnor som på något, försöker, jag ska säga, ta sig fram och så, men det finns ingenting organiserat. Jämställdhetsministern är ju liksom den sämst bevarade hemligheten i Italien att hon har varit Berlusconis älskarinna. Så att, och det är ju inte så där jättelyckat kanske, just för en jämställdhetsminister. Men jag tror faktiskt att det är för besvärligt helt enkelt. Alltså det blir så väldigt svårt för en familj att ha många barn. I kombination med att man inte precis har någon framtidstro. Och unga människor kommer ut på arbetsmarknaden väldigt sent. Och många arbetar ju gratis i många år innan de börjar få lön. Till exempel en ung läkare, när man är nyutexaminerad, då jobbar man på ett allmänt sjukhus kanske 4-5 år utan ett öre betalt. Bara för att man ska få in en fot, så att säga. Sen börjar man få betalt. Då måste man ju bo hemma naturligtvis. Och det är klart att man inte kan skaffa några barn under sådana omständigheter. Så att det är liksom flera bidragande orsaker som gör att... Men här, så här är ju många som är 20, 25, 26 ser man unga kvinnor som är ute och drar barnvagnar och män. Som redan kanske har ett jobb och har en egen lägenhet och liksom tror att framtiden är deras. Det är väldigt, väldigt tråkigt, väldigt synd om italienska ungdomar. För att de sitter verkligen liksom i en risig sits. Ja, jag tror det har säkert med det att göra som vi talade om precis i början. Alltså att man ändå har så väldigt olika historia. Och till exempel att om vi tar Sicilien, så feodalväldet levde ju kvar mycket längre på Sicilien än i norra Italien. Och de första mafiosi var ju helt enkelt, kan man säga, feodalherrarnas egen polis, eller vad vi ska kalla dem. Som så småningom då blev liksom utsett en organisation och en egen maktapparat, kan man säga. Men idag är ju de här organisationerna är ju väldigt utspridda. Även om de har ju inte... Skillnaden kan man väl säga mellan syd och nord idag är att i de södra regionerna så har de ju totalt penetrerat det politiska livet, så att säga. Så att de har hållhakar på politiken, de har sina politiker som så att säga arbetar för dem, eller vad vi ska säga. Och de, på så vis får de till exempel statliga entreprenader som är kommunala och regionala entreprenader som är en jätteviktig inkomstkälla för just Cosa Nostra. Medan i norra Italien så finns ju alla de här organisationerna finns ju på många olika nivåer i samhället. Men de har alltså inte politikerna i sin makt. Men ni ska veta att alltså i de här regionerna så är det ju alltså varje dag i princip så är det alltså kommuner som där de här små lokala kommunfullmäktige så får avgå alltså på grund av maffiainfiltration där man då sätter en administratör, alltså domstolen utser en administratör därför att det är så infiltrerat. Hörrni, jag tror faktiskt jag måste gå för jag ska åka hem till Malmö och Anna, om jag inte slutar tjafsa nu så hinner jag inte med tåget.